Arsenals tyske mittback Per Mertesacker, 33, bekräftar att han ämnar att lägga skorna på hyllan efter säsongen. Per Mertesacker har enbart spelat 11 matcher i samtliga tävlingar den här säsongen. Den skadedrabbade mittbackens kontrakt med Arsenal löper ut i sommar. Redan i somras meddelande Arsenal att tysken blir ansvarig för ungdomsakademin efter den här säsongen. Nu bekräftar 33-åringen att han också slutar spela i sommar. Min kropp är slut, alla säger att jag borde njuta av det sista året, spela så mycket som möjligt och ta in allting. Jag sitter hellre på bänken eller ännu bättre på läktaren, och sedan för första gången i mitt liv kommer jag vara fri, säger Mertesacker till tyska Der Spiegel. Även om jag hade spytt inför varje match och gått till rehab 20 gånger hade jag gjort samma sak igen. Det var värt det för alla minnen, fortsätter mittbacken. Artikeln presenteras av klicka här för att få din exklusiva bonus, fotbolltransfers.com info/fotbolltransfers.com.